God morgon och välkomna till geovloggen. Nu är det dags för dag 3 här på Island. Det blir lite spännande sevärdheter idag. Vi börjar här med en canyon. Hivita tror jag den heter, om jag uttalar det rätt. Och här finns en earth cache som vi har tänkt att ta. Där man ska svara på lite frågor om området och sen ta kort på sig själv. För att bevisa att man har varit här. Så får ta en bild här. Ska vi se. Där har vi den, där har vi jag. Och där, så. De flesta bilderna från den här resan går ju också att hitta på min Instagram, geovloggen. Så gå in där och sök reda på mig. Nu tror jag att Karisen är på jakt efter den traditionella som finns här i området. Och springa i kappna. Ni vet, hon brukar ju vara så jävla snabb. Har du hittat något? Ja. En finnburk. Mitt i naturen så här. Så ser hon är skitsnabb. Vid en av cacherna som finns här i området så står det Chocolate River. Han skriver så för att han tycker att det ser ut som choklad som rinner här. Och det kan jag väl hålla med honom om. Men vi ska åka vidare nu till ett stort vattenfall som heter Gunfoss. Det ska bli jättekul att se. Jag tänker att vi ska hinna före där innan alla turister kommer dit. Jag känner det överfullt. Klockan är 8 på morgonen så det borde vara lugnt. Alla sitter fortfarande och sover. Men vi drar vidare. Vi kommer till Gullfoss. Det här är en riktig turistmagnet. Det gäller att vara här tidigt så man får en bra bild där. Det skulle säkert vara fullt med folk hela vägen ner här. Det här stora vattenfallet är gjort av 2 vattenfall. Och det ena är på 11 meter och den andra är på 21 meter. Det är jäkligt mäktigt att se. Här i området finns det en virtuell, en earth cache, en traditionell och 5 labbsteg om man är intresserad av geocaching. Och det är ju vi. Vi har tagit en virtuell här uppe på höjden. Man ska ta kort på sig själv tillsammans med vattenfallet. Och nu ska vi gå upp och ställa oss här uppe. Ja, mitt i vattenfallet. Det blir coolt. Det här vattnet hänger ihop med den här floden vi var på förut som jag kallar Chocolate River. Del 2 i den här virtuella. Man kan ta kort på sig själv här uppe och där nere. Nu kommer en selfie här. Stiligt, stiligt. Det här blir bra.
Så har vi lämnat vattenfallet och letat efter tradden som finns i området. Och som vanligt är hon supersnabb. Där är hon, säger hon, och så hittar hon den direkt. Jag hinner inte med någonting. Ja, vi känner oss nog ganska klara med Gullfoss och ska åka vidare. Jag tänker att nästa steg är något som hon helst vill se här på Island. Och det är en geyser! Det blir kul, det blir spännande. Vi drar. Nu har vi kommit fram till ett geyserområde. Man hör verkligen hur det bubblar i marken. Vi ska gå upp här och se om vi kan få se någon flyga upp. Och sen så ska vi logga lite labbsteg av någon virtuell. Här är det ungefär mellan 80 och 100 grader i det där vattnet. Det är spännande det här med geyser är att vi aldrig vet riktigt när de flyger upp. Men det är ju det, det ryker. Alla står ju redo här och väntar. Alla står tålmodigt och väntar på att snart ska det hända. Man kunde svara på alla labbcyklarna på samma ställe, så det har vi gjort nu. Så grattis, jag har slutfört labben vid geysrarna. Och än så länge har jag inte spelat upp någonting än. Vi står här och väntar så får vi se när det händer. Så det är den som gäller liksom. Vad coolt. Vad coolt. Men ska vi, den här virtuella som var här, ska vi ta den? Den är där borta. Eller där borta, men går vi att ta här med, eller? Nej, det är det inte vet. Vad ska man göra? Man ska ta Jag tar kort med 2 fingrar för det är 2 färger i din flagga. Där. Ja, klart. Ja, men då har vi löst alla labbar, vi har löst örfen och vi har löst den virtuella. Ja just det, om man gick alla de här 5 labbarna så löste man en myst. Så den ska vi ta och lösa innan vi åker här. Nu har vi stått här och tittat lite på den enda aktiva geysern som heter Strokkur. Det är fränt när de flyger upp så där i luften och man bara står där och väntar med spänning. Man, snart, nu bubblar det. Så kommer det upp och så blir man glad. Ja, vi ska gå vidare och titta lite här och så ska vi gå och lösa den där labbmysten som ligger där borta. Vänta på mig när du är så snabb där igen. Det var med en annorlunda burk. Är det ens en burk? Nej. Inte riktigt. Jag ska bara hitta det är en plastpåse. Men då loggar vi allting här kring de här geysarna. Det har varit en myst. Och det här är våran första myst på Island. Ja. Yes! The first mystery in Iceland! Woohoo! Och vi loggade en virtual and en traditional. No? Ingen traditionell? Nej, no traditional. En Earth Cache. Strålande. Vad är planen nu då? Mot kyrkan. Mot kyrkan. Och mot kyrkan är däråt. Då är vi framme vid den lilla kyrkan. Nej, det är bara ett snöre. Säcken, det borde vara där.
Nej. Enligt kartan så är det 8 meter, men det kan vara lite svajigt kanske. 8 meter. Ja, Jaha, säcken där bortifrån, inte från man räknar från grinden. andra hållet. Ja, men snyggt hittat. Stiligt ju att man hittade den så snabbt. Eller så snabbt, vi fick leta en stund. Vi trodde det skulle vara liksom andra stolpen där, men det var ju andra stolpen från det hållet. Ja, men vi tänkte vi ska ta lite närmare titt på den här vackra kyrkan. Den heter Hakadalur kyrka. Det ligger typ mitt ute ingenstans. Det är liksom skog runt omkring. Det finns inga andra hus här eller något. Alltså det här är ju vildmark om något alltså. Vart man än tittar så är det, ja, det är bara vildmark och skog och berg. Jag funderar lite på vad vi har kvar att se idag. Ett vattenfall kanske vi ska titta på. Brurarfoss pratar vi om. Tror det får bli vårt nästa stopp. Se vad det finns för cacher. Där förmodligen en earth cache. Det har funnits på nästan alla platser vi åkt till. Vi åker vidare. Vi har kommit fram till Brurarfors. Parkering. Jag skulle ta en traditionell. Och vi hittar den ganska snabbt där under en sten. En ständiga sekreterare. Den var ingen svår att hitta. Det var en traditionell med 1,5 i svårighetsgrad. Nu ska vi gå ner till vattenfallet som är här borta. Här vid det här otroligt vackra vattenfallet ska man svara på lite frågor och ta kort på sig själv för att kunna klara av en earth cache. Och så finns det en traditionell, men den är tydligen inte tillgänglig just nu. Men enligt CEO så går det okej att logga den ändå. Det är ju schysst. De har spärrat av större delen av området här borta, förmodligen på grund av rasrisk. Det gäller att vara försiktig när man besöker sådana platser. Det där var ett otroligt vackert vattenfall. Det överraskade mig jättemycket. Det där blåa mot det svarta var otroligt fint. Och vi ska åka vidare mot nya platser att upptäcka här på Island. Det finns alltid något spännande att se. Och gillar du våra resor så är det bara att trycka på prenumerera. Släng iväg en tumme eller kommentera. Har du själv varit på Island? Skriv någonting om det. Då åker vi vidare, tar oss till bilen innan vi blir helt blöta. Så där uppe har vi kontinentalsprickan mellan Nordamerika och Europa. Där uppe finns ju 2 earth cacher och nu är vi på väg till en virtuell här borta. Och det får bli sista cachen för den här dagen. Vi börjar bli ganska slitna, det är dags att avsluta. Här passerar vi Islands premiärministers sommarställe. Och det här får bli sista cachen för dagen som tar kort på sig själv med den här kyrkan. Har du lust att vara min fotograf? Och sen har vi kontinentalsprickan bakom kyrkan. Det är jättebra där. Snyggt. Och det var allting för dagens äventyr. 3:e dagen här på Island. Och det har varit alla möjliga fina platser. Jag tackar så mycket för att ni har tittat och hoppas ni gillar det. Tryck på prenumerera gärna och dela inlägget. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Det kommer mer här från Island. Nästa video kommer handla lite mer om Reykjavik. Hej då!